Tja-tja-bloggen. Tja-tja-bloggen. Hur mår ni idag då? Själv är det fett bra. Och så jävla bra alltså. Förutom att typ alla mobbar mig hela tiden alltså. Så jävla dåligt alltså. Ja, alltså värsta bitcharna. Det var så länge. Förlåt. Ja. Som ni ser, om ni kan lite närmare så har jag en stor fet finne där. Och verkligen alla mobbar mig för det är så jävla elakt alltså. Så bitchigt. Ja, som ni ser så är jag bara ett halvt ögonbryn där. Eller jag menar där. Och alla mobbar mig på det. Och för att min sprit är svart. Ja, alltså ni vet. Vi är så jävla seriösa just nu. Vi ska bara veta. Vet ni vad vi gjorde innan? Kolla, det här är den största det fanns på Ica. Vad ska vi göra? Vi behöver liksom typ så här stora liksom. För vet vi är ganska tjocka av oss. Ser ni? Alltså kolla hennes bröst. Alla killar är verkligen lite så här och bara vad fett så här. Ja, och vi bara, ja, självklart. Ja, alltså. Åh. Tack pappa. Jag hade chips i ögonen. Vi tror på spöken. Ja, alltså jag har på ett spöke där inne. Jag svär, den bet på mitt hår. Din soffa. Bet på mitt hår. Det är bara så. Bet. Så bet inifrån. Så du bet. Bet ut här. Alltså ursäkta mig men alltså det är lite så här knäppa just nu. Hon är så jävla knäpp. Alltså kolla hennes bröst. Ja. Alltså. Vad vill ni? Vad vill ni liksom? Alltså, alla heter ska bara gå knulla så här. Okej. Din mamma var ska jag bara byta komma mot dig? Ja. Alltså, kan du ställa hålla på allting? Vad ska jag göra för ansiktet? För du ser det för... Men du skrattar. Mitt på min pinne. Skrattar då. Jag kanske ska pussa som så här. Puddlar. Inte kan man bara komma mot mig då. Ser ni?
ska lägga upp den här bilden på dig. Jag skojar inte, jag gör det. Överallt över Facebook, den här bilden. Ta bort mig. Och tagga ditt ansikte och dina bröst. Ja, men alltså, vi måste gå upp nu på vår pojkbild. Hej då.